Seco y Yang. Y aquí está un pop. Sí, chop. Seco Yukyang. Seco Yukyang. Y aquí está en po. Sí, chuk. Coma. Tempo. A ver, no saco de la red, saco. Qué ficha tiene un dolín. Använd hjälmarna. Det är ingen mer än som är det. Trakasserad här nu. Yeah!
Oj. Sebastian, akta vattkanten nu. Ja. Kom igen, hela vägen. Följ upp, bra, bra. Ajtan parka. Då byter vi till gula. Blunda, Johan. Bra! Bra!
Varsågoda, se ut kök. Men där kan du ju också så. Ja. Men nu är det bara en svår att hålla för att du måste liksom... Det får bli här.